jag har Gary Johansson som är lärare här på Vaggaskolan. Eller är du till och med rektor? Nej, jag är lärare på Vaggaskolan. Jajamän. I år, eftersom det är ju coronapandemin som gör att ni kanske inte kan ha live-show här som ni har tidigare med publik och sånt. Så i år ska ni ha en livestreaming som jag har förstått över nätet. Jajamän, vi får tänka om till i år och göra på ett lite annorlunda sätt. Så vi kommer att spela där klockan 18.00, så kommer den här att livesändas på YouTube. Kommer man att kunna se den, och det finns länkar på Karlshamns kommuns hemsida och överallt. Så det är lite nytt. Vi får ju köra utan publik. Man får ju inte träffas i samma utsträckning nu för tiden som man har gjort tidigare. Så det blir lite nya grejer, men otroligt spännande. Vi fick lite smakprov här. Har ni något tema på årets show? Nej, vi har väl inget tema. Vårt tema brukar väl vara mångfald i så fall. Vi brukar köra allt ifrån hårdrock till barnvisor i en salig blandning. Och så kommer det bli även i år. Vi körde ju två låtar här, så en heter ju Var ligger landet där man böjer bananerna, och sen var det Sommartider av Gyllene tider. Så. Och sen blir det lite hårdrock i detta och lite ballader, så det blir en stor blandning. Jag tänkte på det lite nu när ni säger att ni, som jag förstod totalt, så kommer detta inte bara sändas över här i Blekinge. Det kan ju finnas, så det har ju flera folk som har chanser på att ge ut av er musik i år. Ja, det är ju så med dagens teknik, så är ju denna egentligen tillgänglig var man än befinner sig i världen. Om man loggar in och följer länken och kommer på rätt ställe, så kan man se den var som helst. Det är jättehäftigt. Hur många är det som är med i föreställningen? Totalt sett är vi nog med alla inblandade en 17-18 stycken, men då pratar vi ju både elever, lärare, tekniker och sådana här saker, så där någonstans. Sen är det ju ett tiotal elever är det som det handlar om, som står för denna produktionen. Mm. Och det är inblandade elever från Vaggaskolan i år, inte daglig verksamhet med? Nej, precis. Vi har ju gjort så tidigare att det här har ju varit ett samarbetsprojekt mellan Vägga gymnasiesärskola och daglig verksamhet här i Karlshamn, vilket är våra före detta elever. Men sådana möten är ju omöjliga i dagens läge med coronapandemi och sånt där. Så nu har vi kört bara eller Väggaskolan här i år. Så hoppas vi att vi kan ta upp det samarbetet längre fram när tiderna blir bättre. Men det är ju det tredje året som ni kör det här, den här showen, är det va? Ja, det är tredje året i år. Och innan så har vi ju kört inför publik här i Väggasalen, och det har varit välbesökt. Så nu hoppas vi att det blir lika välbesökt på webben.